Yeah. Vi skal lige redde dig på nyt. Vi kommer og kommer med noget, som er helt af brug. Vi gør jeg kun, når det synes jeg, der er frisk. Når hun hører, der gælder nu råd. Når bare jeg kommer af med strakt. Når skal jeg bare tåle, hvad det er, jeg til gode. Gubbe i från skoga, Holmsebröd. De tänkte jag ska testa om hon lider ned. Så han kastade ut en limpa och blev till fadet 14 som var med. Då backade han i bilen i Balala. Och så han sjöng hela tiden tralala. För 15 limper av en, det gör 1,25. Han producerar dessa limpor. Hela jävla fiskekyrkan del. En makrill lev till en jättestel bil. Och jag kan bara säga att en makrill är billigare än en fisk av tre. Och jag bara säger att nu står min pik. För jag är kungen så jag får ordrarna. Och vad jag säger går på vattnet om du kan. För jag är faktiskt satans manna. Går på vattnet om du kan. Jag fortsätter att simma och sådana grejer, va? Jag orkar inte berätta det.